Jag ska försöka prata med så lite slang som möjligt och långsamt. Tack. Do you know that's why the judge and the expert, they saw that. No. They saw you. No. Then why are they not giving you sole custody? Because you've got a female judge, that's why. I'm not taking her. I'm not taking her. They gave her to me. Jag har ett bra manus i en roll som jag är väldigt exalterad över. Julianne Moore, Steve Coogan. Men allt kommer gå åt helvete om jag tittar på detta Maisie. För att om man inte blir förälskad i henne som publik så funkar inte filmen. Man måste vara med henne på resan. Och det är en svår roll för att hon måste vara en tuff tjej. Tuff liten tjej men samtidigt sårbar och skör på något sätt. Så det var en ganska lång process där, från att jag hade blivit attached till att vi hittade Ornata, den lilla damen. I thought that Maisie's mother was supposed to be doing pickup today. She sent me to get her daughter. Who are you? Sort of like Maisie's stepfather. Det var ju Hollywood då, det är ju väldigt många sexåringar som är så här otroligt professionella och vet, kunde rabbla namnen på alla producenterna på filmen och var väldigt så här, satt i ett möte med mig och typ så här, nice to meet you Mr. Alex, it's an honor, I'm a big fan, however, I would vet, och det gjorde mig, det var inget så här, och jag satt ju bara och tänkte så här, du är 6 år gammal, hur kan du namnet på alla producenterna på filmen och på casting directorn, jag har ingen aning ens. och med, för det är ju väldigt många, alltså det är ju väldigt många unga alltså barn i LA som är där med sina föräldrar och föräldrarna nästan så här, man känner att det är ganska mycket press de lägger på ungarna och jag blev livrädd nästan när jag träffade några av dem där för jag var så här, vi måste hitta någon som har en så här en rå äkta energi och det måste vara ett barn som tillåts vara ett barn. Och så träffade jag honom hemma hos David, den här regissörerna. Hon hade bara träffat dem en gång innan. Och så sitter vi på golvet och sen ska hon säga någonting om David. Hon bara, and then he, I don't know, what's the name of the guy, the gray hair, the director, what's his name? Och jag bara, fan vad skönt. Hon är ett riktigt barn. Hon det här, har inte pluggat på utan hon är bara så naturlig och ja, fantastisk. You know, you don't get a bonus for making a fall in love with you. Are you and Daddy still married? I may have to go back to England, you understand? So what are you two doing with my daughter? Looking after her while you're on tour. Things have been a little rough with her mother gone. På 2 sekunder så blev jag helt förälskad i henne. Hon var helt magisk. Helt magisk. Ja, men vi började med... Det är en scen när vi sitter, jag vet inte om du kommer ihåg i filmen, så i Julianne Moores karaktärstudio när hon står och sjunger så sitter vi och ritar. Så den scenen, vi improviserade lite med den scenen och hon var helt fantastisk för hon var så naturlig och kunde på något sätt, hon hade lärt sig replikerna till scenen så att vi satt och lekte och ritade och bara snackade och sen så kunde jag, började jag säga replikerna från filmen och helt naturligt så gick hon in i scenen och började liksom svara med de skrivna replikerna. Vad är ditt förhållande till dansk film? Alltså det var en sån dröm. Det var bland det roligaste jag haft i hela mitt liv. Att arbeta med Trier? Ja. Ja, men hela den upplevelsen var... Det är svårt att föreställa sig kanske eftersom det är en film om jordens undergång. Men det var fantastiskt kul. Det var sånt bra gäng. Och jag hade inte ens läst någon manus som ringde då för det var 2,5 år sedan. Pratade jag med Lars och han berättade lite om filmen och jag ringde direkt till min agent och sa så här, I don't care what else is out there for the summer, this is the movie I'm gonna do. Och självklart får man ju det så här, men det var ingen snack om saken. Jag var så här, om Lars vill att jag kommer och gör hans espresso på morgonen så kommer jag. Jag vill bara vara med på inspelningsplatsen liksom. You really like him, don't you? I love him. There's nothing to say. You know,
this, right? Yeah.